varmt välkomna tillbaka. Jag har haft väldigt roligt med den här högtalaren och det blir oftast väldigt bra och trevliga svar. Men ibland så blir det hejkon bacon. Jag bara testa en grej till, jag kom på nu. Just det, inte luta mig fram. Hej Google, kan du servera mig... Hej Google, kan du servera mig kaffe? Vad vill du att jag ska berätta för dig? Hej Google, kan du servera mig kaffe? Jag vet inte än hur jag kan hjälpa dig med det. Nej, det var inte så svårt. Men du måste ju prata direkt med kaffemaskinen. Ja, det måste jag göra. Har du en sån hemma eller? Nej, jag och min fru är inte världens största kaffedrickare. Men min äldsta son har en sån faktiskt. Som man pratar med? Ja. När han på väg in, eller från bilen på väg in i huset, säger han sätt på kaffe. Det gäller bara att komma ihåg att sätta dit muggen i förväg. Annars blir det tråkigt. Ja, annars kan det bli tråkigt. Ja. Ett ord som jag också har hört mycket, det är det här datadrivet, alltså det datadrivna samhället. Men vad är det egentligen? Vad betyder att någonting är datadrivet? Det ska vi få se en film om nu. Data och tillgång till data ger ökat ekonomiskt, socialt och politiskt värde för organisationer. Vad är då egentligen data och varför är det så viktigt? Låt oss ta det från början. Data kallar vi någon typ av fakta eller värden som ännu inte har tolkats. När data sedan är strukturerad och läsbar kallar vi det för information. Data som tillgängliggörs skapar ett värde för medborgare och organisationer och kan hjälpa till i deras vardag. Till exempel genom digitala tjänster, bättre beslutsunderlag och kvalitet i organisationers processer. Om data då är så viktigt, har vi råd att inte ta kontroll över och digitalisera vår data? Svaret är nej. Att ta kontroll över vår egna data är grunden till all datadriven utveckling. Mycket av den data som finns inom till exempel samhällsbyggnadsprocessen finns också i andra uppdrag och utmaningar som våra kommuner står inför. Därför är det viktigt att ha kontroll över sin data. Det vill säga att ha en sammanhållen informationshantering. Annars finns risken att andra aktörer tar kontrollen över offentlig data och det skulle i värsta fall kunna innebära nya hot och risker för vårt samhälle. Hur ska vi då hantera vår data? Digitaliseringen av data handlar inte så mycket om tekniska lösningar som man först kan tro. Det handlar minst lika mycket om människor. För att kunna öka nyttan i den egna organisationen och samverka med andra krävs kunskap och förståelse om hur data ska hanteras. Vi behöver vara medvetna om att det tar tid att skapa denna kunskap och att det behöver byggas nya lösningar som ska integreras med befintlig teknologi. Och det här är utmaningar vi inte får underskatta. Organisationer behöver förstå att det inte bara är en IT-fråga. Chefer och politiker bör därför prioritera och lägga mer energi och resurser på detta. Vad blir då effekterna när vi lyckas hantera vår data på rätt sätt? En av de största vinsterna är att offentliga verksamheter skapar en plattform för innovation och samskapande genom att dela med sig av sin data. Till exempel har Lantmäteriet och flera kommuner släppt delar av sin geodata som öppen data. Bland annat har Göteborgs stad släppt sin baskarta fri. Med öppen data som är tillgänglig för alla ökar möjligheterna till nya innovativa lösningar. Något som är helt avgörande för att möta allmänhetens krav och förväntningar på digitala tjänster. Att dela sina planer och strategier, samverka om data och ta del av varandras teknologi främjar utvecklingen. Kanske kan ett exempel ur verkligheten förtydliga vinsten med öppen data ytterligare. Idag har många nya bilar tillgång till avancerad teknik som inbyggda halkvarningssystem. Det innebär till exempel att Trafikverket, tack vare ett datapartnerskap med biltillverkarna, kan varna föraren om dåligt väglag med precis och aktuell information. Nyckeln till en datadriven offentlig förvaltning är alltså att bjuda in andra och dela med sig av sin data. Ja, Anders, det pratas ju mycket om öppna data och samverkan i den här filmen. Hur ser du på det? Ja, jag bedömer ju att diskussionen om samverkan omkring data då kommer öka det offentliga. Alltså att data förväntas vara mer öppen. Däremot så tror jag inte att all data ska vara öppen.
Sen är det också så att hittills har ju väldigt mycket information och data kunnat samlas in om oss av privata företag till och med andra länder. Och här kommer vi att hitta en bättre balans för att ta hänsyn till personlig integritet, säkerhet, risker och så vidare. När du säger om oss, vilka oss? Ja, när vi rör oss på nätet. Den informationen samlas in. Jag tänkte på det här Amazon-exemplet. Då. Det är ju inte bara att de tittar vad du gör när du är på deras webbsida, utan det är vad du surfar på överhuvudtaget. Och det kan vara bra med tjänsten när man har en skjorta som är skitig, så att säga. Men man får tänka, liksom, vill man att de ska veta allt det här? Hur stor utmaning tycker du att det är, det här med öppna data och samverkan? Var gränsen går? Jag tycker var gränsen går är oftast väldigt tydlig, så att säga. Många gånger, det är kanske inte alla som håller med mig, så att säga. Men det är fortfarande en väldigt stor utmaning att utifrån den juridik vi har idag, att digitalt dela. För juridiken är ju skriven för analog verksamhet för 30-40 år sedan. Den är inte utvecklad, så att säga. Och här har vi ett stort jobb att göra då, innan vi kommer ikapp på den sidan. Ni har pratat om utmaningar i den här sändningen och ni har sammanställt 10 stycken utmaningar som finns på de här klossarna. Så det är inte bara att de här klossarna är snygga och det står var digital, utan det finns en funktion med dem också. Utmaningar, 10 stycken. Och här kommer då den första. Varsågod, Susanne. Utmaning 1. Data återanvänds inte. Vi alltså uppfinner hjulet igen och igen och igen. Utmaning nummer 2. Analoga data. Vi har för mycket data i pappersform idag. Utmaning nummer 3. Från 2D till 3D till. Och det här är alltså då inom området geografisk information, typ kartor. Utmaning 4. Analoga analysmetoder. Det är för mycket manuellt arbete inblandat i det här. Utmaning nummer 5. Kompetensbrist. Och då är det främst inom digitaliseringsområdet som vi saknar kompetens. Utmaning nummer 6. Standarder saknas. Jag tror vi får bara byta Då byter där. vi här. Utmaning 7. Analoga steg i processerna. Det är alltså delar i manuellt arbete. Nu kommer inte bordet räcka till, tror jag. Nej, jag tror inte det. Utmaning 8. Motivation saknas och insikter saknas också. Så den uppe på det. Så. Utmaning nummer 9. Otydligt ägande, otydligt ansvar. Och utmaning nummer 10. Lokala lösningar. Det var alltså 10 stycken utmaningar och nu vill jag att ni går in i appen och röstar på de 3 största utmaningarna. Alltså vilka 3 av de här 10 är de största utmaningarna enligt dig? Varsågoda. Ja, då ska vi se vilka utmaningar som ni har röstat fram som de 3 största. Och det går ju fort här. Visst, har jag rätt när jag säger att nummer 9 är på 3:e plats? Ja, det gör jag. Jag säger rätt. På 3:e plats, utmaning nummer 9. Ja,
utmaning är alltså otydligt ägande och ansvar. Och det här är en utmaning som vi arbetar ganska mycket med och som blir mer synlig när vi digitaliserar. Alltså, vem äger informationen från början? Vem står för förvaltningen av det? Vem har det juridiska ansvaret? Många gånger så kopierar vi ju faktiskt information och använder liksom i våra processer. Exempelvis att vi hämtar hem folkbokföringsinformation och så använder vi det och sen uppdateras den kanske hos Skatteverket folkbokföringen, men våran information är inte uppdaterad. Då. Alltså kolla här på staplarna. Andra plats är nummer 6, va? Ja, det ändras ju hela tiden. Men nu är det klart att det blir nummer 6. Utmaning nummer 6. Ja, standarder saknas. Och då när man jobbar i organisationer som gör ungefär samma sak, faktiskt kommunen gör ju det mer eller mindre, va? Och då är det väldigt bra med standarder. Men sen ska man tänka på det att man träffar människor som jobbar med standardisering på marknaden. Då finns det 2 väldigt tydliga motpoler här. Va? Dels finns det de som säger att finns det en standard, då blir det ingen innovation. Och sen är det de som säger precis tvärtom. Finns det inte en standard, då blir det ingen innovation. Så att det är väldigt olika åsikter så att säga. Men vi kan mycket väl tjäna på, tycker jag, att standardisera väldigt mycket när det är väldigt likartad verksamhet. Och på första plats då, alltså den största utmaningen enligt ni som tittar, är nummer 5. Ja, kompetensbrist. Och det är också den utmaning som leder ligan, ska jag vilja kalla det, när man gör så att säga, mätningar och så på EU-nivå eller på även privata företag. Ja, är det så? Ja, det ligger i topp. Och då följer ju liksom de andra utmaningarna på. Har man inte kompetensen, då sätter man inte målen, man prioriterar inte och så fortsätter det neråt. Liksom. Det bygger på att kompetens saknas helt enkelt. Och vad tycker du själv är den största utmaningen? Utav de här, så är det en kombination, tycker jag då, det är att när man har hört saker så tycker man att man har kompetens, men man agerar inte på det. Det är den ena. Den andra tycker jag som är stor, det är det här analoga data. Alltså att vi har för mycket data som fortfarande är analogt. Då vet jag att vi har ju miljardinvesteringar i våra system så att säga. Och det är inte självklart att prioritera om och att lyfta upp den här informationen och de här gamla systemen till ny miljö så att säga. Vi pratar ju i det här programmet om samhällsbyggnad. I det initiala uppdraget från regeringen så var det fokus på ökat bostadsbyggande. Och därför har det gjorts en avgränsning och en summerande bild som vi kallar samhällsbyggnadsprocessen. Vi ska se en film om det nu, men vi är så medvetna om att allt inom samhällsbyggnad inte ingår i filmen. Samhällsbyggnadsprocessen spelar en central roll i vårt land och påverkar människors vardag utan att de kanske ens tänker på det. Det gör den också till en väldigt komplex process med många olika typer av aktörer inblandade. Och det kan därför vara svårt att se helheten. Det ska vi försöka reda ut i den här filmen. Vad är då samhällsbyggnadsprocessen och varför är den egentligen så viktig? Samhällsbyggnadsprocessen är ett samlingsbegrepp för utveckling och utformning av den fysiska miljön. Processen tar bland annat hänsyn till visioner, värdegrundsarbete, medborgardialog och hållbar utveckling. Det innebär att samhällsbyggnadsprocessen omfattar mer än enbart en planprocess och bygglovsprövning som plan- och bygglagen behandlar. Generellt sett innebär det att betydligt fler aktörer än de kommunala tjänstepersoner som arbetar med planprocess och bygglovsprövning är inblandade. Det kan exempelvis vara aktörer från olika kommunala förvaltningar, Boverket, byggaktörer, länsstyrelsernas samhällsplanerare eller privata näringslivet. Samhällsbyggnadsprocessen handlar helt enkelt om att skapa långsiktigt hållbara och attraktiva livsmiljöer som ger förutsättningar för att alla ska kunna ha ett gott liv. Så låt oss titta lite närmare på själva processen. Väldigt förenklat kan vi förklara samhällsbyggnadsprocessen i de här stegen. Underlag till planering, översiktsplan, idé. Ja, idéer dyker självklart upp överallt i hela processen och inte bara här. Detaljplan, samråd och granskning, beslut, detaljplan, projektering, fastighetsbildning, bygglov, startbesked, markarbete, byggnation, slutkontroll och slutbesked och förvaltning. Här är processen förenklad och visar inte allt som ingår eller alla aktörer i samhällsbyggnadssektorn och inte heller komplexiteten i de enskilda processerna.
men du kan ändå se att det är många olika steg som sträcker sig över en lång tidsperiod. Och lägg där till att flera förvaltningar inom en kommun är inblandade i processen. Olika förvaltningar och aktörer har olika roller och ansvar och är ofta inblandade på något vis i varje steg. De olika aktörerna har dessutom olika finansierings- och affärsmodeller som inte heller gör saken enklare. Som sagt, det är många steg och aktörer att ta hänsyn till. Här kommer ett exempel på hur komplext det verkligen kan vara. Vi tar en vanlig gata, i vilken svensk kommun som helst. Som du kan se så finns det väldigt mycket information på en och samma plats med många olika ansvariga aktörer. En stor del av kommunens förvaltningar är representerade och ansvariga för olika delar i gatumiljön. Att digitalisera en del i processen kan därför bli utmanande, då det kan vara svårt att förutse vilka konsekvenser det får för resten av processen. Nya beroenden kan lätt uppstå och gamla kan brytas. Digitalisering innebär utmaningar och stora möjligheter. För att lyckas behöver alla aktörer samverka ännu mer än vad de redan gör. Först då kan vi på riktigt dra nytta av digitaliseringens möjligheter och göra vårt samhälle ännu lite bättre. Ja, det var en sammanfattande film om hur samhällsbyggnadsprocessen fungerar. Och nu är Anders och Susanne tillsammans på studiegolvet här och ska berätta mer om digitaliseringens möjligheter. Varsågoda. Tack. Tackar så mycket. Ja, tidigare under dagen så har Malin Klintborg beskrivit regeringens strategiska mål med digitalisering inom samhällsbyggnad. Om man summerar dem väldigt enkelt och kort så är det alltså en digitalt obruten samhällsbyggnadsprocess, enhetliga och nationellt tillgängliga detaljplaner, digital dialog kring gemensamma underlag och automatisering av enklare ärenden. Självklart så innebär det en utmaning att nå de här målen och därför har vi sammanställt ett antal rekommendationer som vi ska gå igenom nu. Då, va? Händer ingenting. Rekommendationerna innebär framför allt att kommuner behöver ta kontroll över sin data. En kommun hanterar ju idag väldigt stora data, eller stora mängder av data ska jag vilja säga, och också många olika typer av data. Och därför är det också väldigt viktigt att veta vilken data man har, hur den förvaltas, om det finns några integritets-, juridiska eller säkerhetsaspekter att ta hänsyn till. Det tar också tid att bygga och integrera ny och befintlig teknologi med varandra och att bli van att använda nya kraftfulla stöd på nytt sätt. Vi ser. Ska se så animeringen hänger med bara. Ni behöver också lära er mer om digitalisering och våran erfarenhet är att det tar tid att bygga egen kompetens och lära sig modellera och skapa kunskap på nytt sätt. Utöver det tar det också tid att mobilisera och sköta själva förändringsledningen i sig själv så att säga. Va? Därför är det alltså nödvändigt att fokusera på kompetensutveckling redan nu och börja bygga kunskap i organisationen. Det är också viktigt att man tar ett aktivt ledarskap och förstår det också att alla chefer, varje enskild chef alltså, i organisationen är förändringsledare. Om det inte är så är det lätt hänt att det inte kommer hända så mycket. Tänk också på att förändringar kan vara svåra att genomföra i en organisation och att det mänskliga perspektivet alltid behöver beaktas. En bygg- och miljödirektör som jag träffade sa väldigt tydligt till mig så här: men Anders, du måste förstå att det är människor vi pratar om. Och så är det faktiskt. Det är alltså väldigt viktigt att man hanterar det mänskliga perspektivet. Och det gäller både när man ska göra förändringar internt men även när man ska exponera tjänster och liknande till medborgarna. Till exempel, är det en robot eller en människa jag pratar med just nu? Ja, idag så vill jag veta det och många fler än jag också. Och i framtiden kanske det blir ännu viktigare att veta det. För att lyckas med sin digitalisering och skapa delaktighet och engagemang så är det viktigt att man skissar på resan. Då blir det också mycket lättare för medarbetarna att förstå vad som ska hända och alltså köpa in sig på resan helt enkelt. Vi ska snart gå igenom några rekommendationer på hur man kan starta sin digitala resa. Men först
ska Susanne beskriva lite olika reaktioner som kan inträffa då vid förändring. Ja, flera organisationer som jag pratar med och som arbetar länge med digitalisering beskriver just området förändringsledning som ett av de viktigaste områdena att arbeta med. Och som chef och ledare behöver man både kunna förstå och kunna hantera olika faser under den här förändringsresan. Inte alla, men många påbörjar sin resa här längst till vänster med förvåning, chock och går via passivitet, flykt, frustration, förvirring och till och med kan det komma en depression innan det vänder upp och man börjar få förståelse, man börjar acceptera och så vidare. Och nu tänkte jag att vi ska titta på en liten film som visar den här förändringsresan och olika reaktioner som händer på den här resan. Det bara ramla grejer hela på det här stället. Från och med första kvartalet 2016 kan patienter i Norrbotten ta del av sina journalanteckningar och vårdkontakter via e-tjänsterna på 1177.se. Ja, varför är du så kritisk då? Ja, vad ska man vara? Nu är det en ny förändring på gång. Vi får ju inte använda fackspråk och våra förkortningar utan vi ska ju då hålla på i talspråk. Jaha. Och så står de där då på mötet. Ja, vi förstår att det här blir en förändring för er. Och ja, här ska gudarna veta. Jag tänker göra en insamlingslista. För så här ska det inte gå till. Så här kan man inte göra med oss. Man kan inte hålla på med Jeanette hur som helst. När jag säger att nu räcker det, då räcker det. Jag funderar faktiskt på att säga upp mig ibland. Eller att jag börjar på rätt psyk. För de slipper ju det här nymodigheterna. Och jag tänkte att det var inte det här jag utbildade mig till. Jag utbildade mig faktiskt för att få hjälpa människor. Inte att hålla på och sitta och vara författare och tänka på hur jag ska formulera mig. Pappa, vad sa läkaren till dig då när ni träffades? Ja, det var ju min pappa. Han har dåliga knän. Han har ju spelat fotboll tidigare i IFK Luleå och har hållit på sådär. Det är bra för pappa. Gud då när han kan läsa själv och begripa och sitta i lugn och ro och dricka sitt kaffe och se det där. Och det här med journaler på nätet, det är faktiskt bra för patienterna. Det är det måste jag säga. Och det är bra för mig också som dotter och anhörig. Det går ju bra, det är inte så farligt ändå. Eller farligt och farligt, det är annorlunda. Så, men det är bra för pappa. Och sen, jag menar, jag kan ju bli patient själv någon gång också. Då vill ju jag såklart läsa vad det står om mig. För jag har ju också dåliga knän, jag har haft en meniskskada. Fast jag inte har spelat fotboll utan jag har ju hållit på med slalom. Man måste ju faktiskt hänga med i tiden. Jag tänker så här. Att om inte vi skulle ha gjort det, ja, men då skulle vi ju fortfarande hålla på och operera med instrument som inte steriliserar. Folk skulle dö som flugor. Alltså det här, ja, och då undrar men hur kan du vara så positiv, Jeanette? Ja, men här har jag alltid varit, säger jag. Jag tror på det här nya och här är jättefint för att det funkar bra. Det finns en massa fördelar. Ja, här trodde jag redan på en gång, så här, om folk lyssnar ju på mig. Allt nytt är inte dåligt som kommer och här, inga problem. Det säger ju min man också, men gud Jeanette, kan du inte lugna ner det någon gång? Nej, säger jag så här. Ja, den här filmen togs fram för cirka 4 år sedan av Region Norrbotten när de skulle göra förändringar i sitt journalhanteringssystem. Och huvudpersonen är, som ni kanske förstår, skådespelerska och om ni funderar på dialekten så är det pitemål. Och för en del kanske det här kan ses som en lite rolig och kanske till och med lite överdriven film. Men för de som arbetar med förändring så är det här reaktioner som man behöver hantera och kunna ta hand om i princip dagligen. Och det kan ju verkligen vara en utmaning. Anders? Ja, jag tycker den här filmen den är underbar. Jag skrattar varenda gång alltså. Ja, regeringens mål det är att skapa nationella tjänster för alla aktörer som jobbar inom samhällsbyggnadsprocessen. Där den nu beslutade plattformen för detaljplaner är en del av det här.
Det innebär alltså att kommunerna behöver samverka mycket mer med varandra, både internt med andra aktörer, andra offentliga aktörer och även privata näringslivet. Exempelvis så kan en mer resursstark kommun dela med sig av sina framsteg till en mindre resursstark kommun. Alltså att man delar med sig helt enkelt. Den svenska förvaltningsmodellen, den har tjänat oss väl ända sedan mitten av 1600-talet med Oxenstierna. Och den kommer att tjäna oss väl länge framgent också. Alltså självständigt beslutande, styrda kommuner, regioner och statliga myndigheter. Men i den där passusen som Oxenstierna någon gång skrev, då skrev han så här, och han kallade det hette ju koncilier från början, att man ska giva varandra handen. Och det är det vi ska göra i större omfattning nu helt enkelt. Det här är kanske inte lika påtagligt i andra länder, den utmaningen som har direkt ministerstyre i teknik, exempelvis Estland. Och det gör också att vi bedömer att det kommer komma nya, mer anpassade samverkansformer i framtiden än vad vi har idag. De former som vi använder. Bland annat någonting som används mer och mer som kallas ekosystem. Det är alltså ett antal aktörer som går samman för exempelvis samhällets bästa eller en regions bästa och samverkar då på lika villkor helt enkelt. En region kan så som sagt tjäna på att ett antal då, mer resursstarka kommuner tar ledningen och att man delar med sig av varandra. Och det har man bland annat gjort i Region Västerbotten. Och tidigare så pratade Elinor med Carl-Johan Ottosson som är kommunchef i Vilhelmina kommun. Och vi ska nu se en inspelning av det samtalet. Vi ska prata samarbeten. Ja. Ni har ju mycket regionala samarbeten i Västerbotten, eller hur? Det stämmer bra. Vi har ju ett ganska nybildat regionförbund, Region Västerbotten. Och under tiden vi har förberett oss för att gå in i den här regionbildningen så har vi varit ganska noggranna med att planera. Vad är det för frågor som är viktiga för oss i Västerbotten? Vi är ju 15 kommuner. Vad är det för gemensamma frågor vi har som vi vet att om vi driver dem tillsammans så kommer vi att nå längre? Så vi pratar mycket god och nära vård, vi pratar mycket digitalisering, vi pratar mycket skol- och utbildningsfrågor tillsammans i Region Västerbotten. Och vad är då digitala Västerbotten för någonting? Vi sökte ett projekt och utsåg en projektgrupp på länsnivå där alla 15 kommuner anslöt sig. Och egentligen syftet var att vi skulle digitalisera oss tillsammans. Vi hade som en målbild att oavsett vart man bor i Västerbotten, egentligen hela Sverige, så ska man som medborgare och folkbokförd ha samma möjligheter till e-tjänster och lösa sina uppdrag egentligen dygnet runt. Vi i Vilhelmina är lite speciellt tycker vi, för att vi är Sveriges 7:e största kommun till ytan. Och vi har folk som bor i varenda buske. Så är det någon som bor nu exempelvis i Klimpfjäll, lite 14-15 mil, och ska söka ett bygglov. Då är ju nästan förutsättningen tidigare varit att då måste man ta ledigt en dag. Nu har vi ju inom ramen för Digitala Västerbotten tagit fram gemensam e-plattform där vi då fyller på med de här e-tjänsterna. Så bor man nu i Klimpfjäll eller för den delen i Umeå och ska bygga en fritidsbostad i Klimpfjäll, så kan man söka bygglov på nätet och du kan göra det 22:00 på kvällen. Så att det här är ju en jättefördel för oss. Och det är ju så att vi har 2 stora kommuner i Västerbotten, det är Umeå och Skellefteå. Och Skellefteå var tidigt ute och sa att vi kan vara beredda att ta ett större ansvar i det här och dra. För det är klart, de har ju lite mer folk anställda och så. De har utvecklat de här e-tjänsterna, provat dem på sina folkbokförda i Skellefteå, skruvat lite grann, och när de har fått till dem och tycker att de är bra, då har de sagt nu är de här klar. Nu kan ni implementera dem på era e-plattformar. Och så har vi andra kommuner då kunnat plocka hem dem och lägga ut dem på våra plattformar. Och egentligen är det så här att det ska inte spela ingen roll vart i Sverige du bor, om du söker ett bygglov så är det ganska lika. Men det betyder att det här samarbetet, ni bara tackade och tog emot ifrån Skellefteå? Ja, det är klart att vi har ju fått vara med och medfinansiera lite grann och sådär. Men sammantaget har det varit alltså en win-win situation både för Skellefteå, vill jag påstå, och även för oss kommuner som har varit med och jobbat tillsammans med Skellefteå i det här. Och det är ju inte slut än på något sätt, utan vi fortsätter ju med det här. Vad är framgångskonceptet för att sådana samarbeten ska bli lyckade? Nu pratar jag utifrån kommunchef i Vilhelmina. Vi var väldigt tidigt ute att bestämma oss först och främst att det här ska vi göra.
Vi utsåg också väldigt tidigt en digitaliseringsgrupp i vår kommun. Och där finns det representation då ifrån alla förvaltningar som pratar på respektive ledningsmöte och håller uppe informationstakten. Vad har vi gjort? Vad gör vi just nu? Och vad gör vi i nästa steg? Och då har man ju fått vara med i det här arbetet genom den här digitaliseringsgruppen, så att vi har på det sättet lyckats sprida, tycker vi, informationen på ett bra sätt. Sen har vi nu också utsett ambassadörer i alla verksamheter som ska kunna lite mer och kunna vara ett bra korridorstöd för sina medarbetare just i de här frågorna. En annan framgångsfaktor, det var att vi ganska tidigt förstod att det sitter mycket här inne hos oss själva. Att vi måste ta tag i det här med vår egen transformation. Våga kliva in och köra för fullt. Var du nervös i början? Tyckte du att det var jobbigt att ta det här klivet? Nej, egentligen inte. Jag har hela tiden förstått att vi måste. Och det ska inte vara någon skillnad om du bor i Västerbottens inland i Vilhelmina eller om du bor i Sundbyberg. Det ska vara samma förutsättningar. Det är nästan så att jag känner att det är min skyldighet att se till att det blir så. Tack så jättemycket och lycka till! Ja, men tack själv! Ja, det är roligt att se att kommunerna i Västerbotten har gått samman och där de stora kommunerna, Umeå och Skellefteå, har tagit ledningen och delat med sig. Carl-Johan summerar ju också väldigt bra i filmen det som vi som medborgare förväntar oss. Alltså tillgång till tjänster och service oavsett var vi bor och vad vi är helt enkelt. Va? Jag tycker också Västerbotten är intressant, för där vet jag också att regionen deltar i det här samarbetet och står för mycket av utbildningsinsatser till kommuner. Det de kallar digitala Västerbotten. Det här innebär också sammanfattningsvis då att tjänster behöver vara mer digitalt sammanlänkade och sammanhållna i framtiden än vad de är idag. Sen säger Carl-Johan en sak till som jag tycker är faktiskt väldigt roligt. Att det bor alltså folk i varenda buske, säger han. Och för att vara lite grann då regionalt nationalistisk ska jag kunna vara, så har jag faktiskt mina röster från Västerbotten. Min mamma föddes i en by mittemellan Vilhelmina och Lycksele. Då, va? Även min fru har sina rötter från Västerbotten, då, ifrån Lycksele helt enkelt. Och det gör att vi har alltså en sommarstuga in i en by som heter Vormsele, som ligger längs Vindelälven. Ganska nära då en av de här mäktiga forsarna i Vindelälven som heter Vormforsen. Det var bara där Evert Taube, till den då forsen, Evert Taube skrev det, kallar den himla jorden änglamarken om du vill. När man en gång i tiden skulle bygga ut Vindelälven, vilket man inte gjorde. Men till saken hör att det här kan man väl egentligen kalla då glesbygd, det måste man väl säga i varje fall. Men senaste 10 åren fram till nyligen så har vi haft bättre internet. Och alltså det vi kan, hastigheten på nätet helt enkelt, i den här stugan än vad vi har haft i Valbo där vi bor. Och det är ändå en ganska stort stad Gävle helt enkelt. Då. För att förstå och vilja hänga med på den här resan så är det väldigt viktigt att man har tydliga framtidsbilder och visioner. Det är också viktigt att kunna visa olika perspektiv på framtiden och att de här perspektiven då också har tillräcklig höjd, innovation och vision när de beskrivs. Några exempel som kommer påverka samhällsbyggnaden och samhället i framtiden, det är exempelvis drönare och 3D-printade hus. Redan idag så har den första drönaren lyft i kommersiell drift och fraktar passagerare helt enkelt. Och i olika länder, bland annat Dubai, så har man använt 3D-skrivare för att skriva ut hus. Och materialet då som används är betong. Och gå gärna ut på vår webbsida vågavaradigital.se, så har vi bra filmer som beskriver då hur en 3D-skrivare skriver ut ett hus. Det kan vara intressant att titta på. Och i Dubai där har man också lyckats skriva ut då i flera våningar. Alltså inte bara en våning. Då är det också så också i Dubai där man konstaterat att när man använder 3D-skrivare då minskar spillet med 50%. Plus också att det blir ungefär 50% billigare än traditionell gjutning. Ja, hur kommer det här påverka vår framtida samhällsbyggnadsprocess och samhällsbyggnad i Sverige? Ja, när har vi vår första skolskjuts med drönare? Eller när får vi det första bygglovet med en helt 3D-utskriven sommarstugan och liknande? Eller när har vi det helt först automatiserade, helt automatiserade bygglovet? Det kanske finns redan, men om det inte gör det så kommer det ganska snart det. Hur kan man då som kommun på bästa sätt
ta sig an utmaningen med digitalisering? Ja, att ge ett enhetligt svar från vår sida, det är inte enkelt i och med att kommunerna har så olika förutsättningar och även geografiskt läge. Det är alltså förutsättningar som storlek, åldrande befolkning, in- och utflyttning, migration, det kan vara skatteunderlag med mera. Va? Och alla kommuner har också olika möjligheter, exempelvis då medarbetarens digitala kompetens eller ekonomin. Och apropå ekonomi, det är ganska intressant också att det här kan man ju också börja titta på alternativa finansieringsformer. Exempelvis då strukturformer eller EU-finansiering. Och det är någonting som man har gjort då på Region Gotland i deras DISA-projekt. Tidigare så pratade Elinor med projektledaren för DISA på Region Gotland, Märta Syrén. Och vi ska nu se en inspelning av deras samtal. Märta, du är projektledare för digital samhällsbyggnad. Vad är det? DISA kallar vi projektet och det är ett 3-årigt projekt med finansiering från EU, Tillväxtverket och Region Gotland där vi bygger en digital plattform för samhällsplaneringen på Gotland. Varför blev det ett projekt från början? Vi såg ganska snart att vi inte kunde göra den här digitala förändringsresan inom ordinarie verksamhet. Så då beslutade vi oss för att göra en förstudie och sen söka medel för ett längre förändringsprojekt. Men var det så att ni kände att ni låg långt efter samhället i stort? Jag tror att de flesta kommuner ligger efter samhället i stort när det gäller vilka digitala tjänster vi erbjuder våra invånare. Vi är vana att följa våra ärenden, betala över nätet och det är få kommuner som har möjlighet att erbjuda det här för invånarna. Det här blev alltså då ett projekt. Innebär det att ni har haft en massa konsulter? Ja, vi har valt att bygga så långt det någonsin går kompetensen inom huset. Så vi har utvecklat och utbildat våra ordinarie medarbetare och haft konsulter för vissa specifika delar. Men annars har vi byggt kompetensen i huset, vilket har varit väldigt bra för både projektet och den fortsatta användningen av resultatet. Men kan du säga något mer konkret som ni har gjort? Ja, till exempel så har vi nu en helt digital process för översiktsplanen från analog till digital. Vi har digitaliserat och tolkat alla våra 775 detaljplaner, samtliga, alltså även backat i tiden. Och när vi har gjort det har vi också rättat upp fastighetsgränserna inom detaljplan, vilket är ett jättejobb. Vi har infört e-tjänster, mina meddelanden, tagit fram 3D-visualisering, e-arkivering, mycket. Vi har som sagt byggt hela plattformen som vi nu kan fortsätta att utveckla tjänster med. Och nu är ni inne på det avslutande året. Vad är du mest stolt över att ni har åstadkommit? Främst medarbetarnas engagemang. Deras mod och vilja att göra den här förändringsresan och att vi har vågat göra den här transformationen som det här arbetet innebär. Men vad har då den största utmaningen varit? En stor utmaning är resurserna och kompetensen för att kunna göra den här innovationsresan som det här innebär. En annan sak är förändringsledning. Omställningen för kommunen är så pass stor och samhällsplaneringen i stort blir så pass stor förändring på. Och sen hitta finansiering, det är också en utmaning. Vad händer nu då när projektet snart är slut? Ja, då ska vi bygga vidare. Och nu gäller det att hitta användarvänliga tjänster som våra företagare, besökare och boende är intresserade av att använda. Vad vill du skicka med till andra kommuner? För jag vet att ni är ju lite en role model, Gotlandsmodellen. Sätt igång. Vänta inte. Det är så lätt att man ska vänta på att en standard blir färdig eller att system funkar till 100%. Och då måste du våga. För det kommer bli fel. Allting fungerar inte på en gång. Men sen är det också bara ha kul på vägen. För det här med digital samhällsplanering, det är jätteroligt. Måste man börja stort eller kan man börja i det lilla? Jag tycker man ska börja i det lilla. Man ska ha stora visioner. Man ska ha stora mål. Men man ska gå i små steg och börja. Och då är det inte så farligt om det blir fel på vägen.
Och sen också sök pengar. Det finns mycket pengar att söka. Så finns det inte resurser i huset och för att snabba upp processen, så sök finansiering. Låter helt fantastiskt. Och lycka till nu med det här projektet som snart är slut och med nästa projekt. Tack så jättemycket. Ja, det är spännande att se hur Region Gotland har tagit sig an sin digitala resa. Bara gör är någonting som Märta trycker på. Och det kan i sig självt vara en utmaning. Men själva budskapet är att man ska våga satsa. Ja, bara göra. Det är väldigt viktigt att man gör det. Men det är också väldigt viktigt att man gör en strategi. Och då en strategi som utgår från den egna verksamheten, alltså den egna kommunens förutsättningar, så man inte då plagierar någon annan bara. Va? Tänk bara på att inte göra det för omständigt. Tidigare när marknaden var mer förutsägbar, då kunde man unna sig att ha mer komplexa strategier. Idag går utvecklingen så pass fort så det är inte alltid det lönar sig att ha de här komplexa strategierna. Men det minsta man måste ha, det är någon form av tänk. Annars är det lätt hänt att man tappar styrningen eller blir styrd av andra. Eller medarbetarna helt enkelt inte vet vad som ska hända. Man köper inte in sig på själva resan så att säga. Va? Hur startar man då sin digitala resa på bästa sätt? Ja, vi har försökt sammanställa en roadmap eller en färdplan om man så vill. Med rekommendationer som övergripande visar exempel på vad man ska tänka på. Varje del kan sedan självklart brytas ner och anpassas till den egna kommunen. Och självklart så kan man genomföra det i en helt annan ordning än den som vi nu visar. Ett väldigt viktigt steg som vi brukar prata om mycket i Tista, det är att ha kontroll över ert data. Datainformation ändras ju hela tiden. Det kommer till information och data och det försvinner information och data. Så det här är också ett steg som man inte gör en gång, utan här kommer man behöva jobba med kontinuerligt för alltid i princip. Man behöver också då öka den digitala mognaden och ta fram en strategi så att både tjänstepersoner och politiken får en gemensam ambitionsnivå och målbild gällande digitala resan. Vi rekommenderar att den strategin då utgår från kommunens strategiska områden så man får ett kommunövergripande politikfokus så att strategin verkligen har politikens stöd. Strategin ska alltså inte vara en IT-produkt skapad IT-fokus, utan den ska ha verksamhetsfokus. Annars är det stor risk för att det bara blir en hyllvärmare. Det är också viktigt att tidigt komma igång och visa framsteg och effekter. Det kan man exempelvis göra genom att fokusera på lågt hängande frukter. För i de flesta organisationer så vet många av personalen vilka lågt hängande frukter som finns och vad man kan starta med så att säga. Det är också viktigt att med olika åtgärder tidigt skapa engagemang och förväntningar i organisationen. Och en strategi och identifiera lågt hängande frukter, det skulle kunna vara då en väldigt bra utgångspunkt för det här. Men de här förväntningarna och det här engagemanget, det måste man också vara beredd på att hantera så att man inte får ett antal då tappade sugar på vägen helt enkelt. Då. Att löpande kommunicera, det är från de som har kommit en bit på vägen beskrivet då en framgångsrik erfarenhet att man ska göra. Det tar, som vi tidigare nämnt, tid att bygga upp egen kompetens, modellera och bygga upp kunskap på nytt sätt. Parallellt med det här behöver man alltså hela tiden kommunicera vad man har gjort, vad man ska göra, vad man har lyckats med. För att skapa transparens och delaktighet. En annan viktig utmaning det blir alltså också att visa på kostnader och nyttor. För varje satsning så kommer det bli en utmaning för tjänstepersoner i kommunen att beskriva nyttan och kostnaden för vad man ska satsa på för ledningen och politiker. För ytterst är det så här att oavsett om man är överens om strategin och inriktningen så kommer de här pengarna i budgeten behöva prioriteras mot andra kärnområden. Exempelvis vård, skola och omsorg. Då. Genom hela förändringsresan så är förändringsledning, hot och risker samt juridiken någonting som kommunerna kommer kontinuerligt behöva kontroll över och ha fokus på. Och man kan ju höra här i filmen från Region Gotland hur stolt Märta Syrén var över sin personal. Och där kan man ju också då lite grann tolka in det hela att de har skött sin förändringsresa på ett väldigt bra och positivt sätt helt enkelt. För man ska alltså inte underskatta tiden det tar att mobilisera själva förändringen och själva förändringsresan i sig själv. Då. Förbättra processerna. Ja,
Digitalisering innebär ju väldigt stora möjligheter att förbättra processerna och utföra liksom nya aktiviteter på nytt sätt. Exempelvis låta en robot utföra de monotona eller farliga arbetsuppgifter. Och att digitalisera, det innebär inte att man måste göra om hela processen, utan man kan alltså med fördel digitalisera enskilda aktiviteter i processen då, kanske med fokus på lågt hängande frukter och tidigt visa framgång utan att måste göra om alltihopa. Samverkan, ja. Ja, ordspråket ensam är stark, det gäller inte alltid och framförallt kanske inte vid digitalisering. Och det framgår också av det fokus som finns i det privata näringslivet idag. Åker man då till exempel till Kalifornien, Silicon Valley och så träffar man privata företag, då upptäcker man ganska snart att de pratar otroligt mycket samverkan mellan varandra. De samverkar mycket mer än vad man egentligen kanske tror eller vad de åtminstone har gjort tidigare. Alltså de delar med sig av strategier, de delar med sig av tjänster, de delar med sig av kod, algoritmer och så vidare. Och det är ganska intressant det där, för vi pratar ju lite öppet om leverantörer, exempelvis Google. Då. Men för 2 år sedan då släppte Google ut helt fritt en algoritm som heter BERT. Och den var väldigt duktig på att identifiera språk, alltså sökfrågor och liknande. Va? Och det har jag använt ganska mycket så att säga, utav andra. Då, va? Och sen har det kommit en annan algoritm, till exempel bara för ett halvår sedan vad det var för något, som heter GP3T. Och den är extremt bra för att analysera text till tal och liknande. Och här kan man ju fundera, ska vi allihopa då vara jätteduktiga på det här eller kan vi gå ihop och titta på de här möjligheterna? Kan någon stor aktör titta på de här algoritmerna, hur ska man kunna använda dem på ett bättre sätt? Då, va? Samma sak gäller alltså här, alltså man behöver inte uppfinna hjulet 290 gånger och så vidare. Då. Så den här bilden summerar de här rekommendationerna som jag nu har gått igenom plus någon till. Då, va? Och samhället utvecklas och kommer att utvecklas vidare inom digitalisering och andra områden. Och det är viktigt att vi i det offentliga hänger med. Och det är värt att tänka på det är att för 20 år sedan så hade vi ingen digital ekonomi på det sätt vi har idag. Ja, Anders nämnde ju att ni ska fokusera på de lågt hängande frukterna. Så därför undrar jag, fram med appen. Vilka lågt hängande frukter har ni i er organisation? Alltså vilka enkla områden skulle ni kunna börja med? Varsågod att svara och svara i fritext. En eller flera meningar. Ja, då ska vi se vilka lågt hängande frukter det finns där ute. Varsågod Anders. Ja, digitala samråd, det tycker jag är jätteintressant. För idag har vi blivit mycket mer vana att använda typ Skype eller något annat för att prata med varandra. Förbättra kartdata. Om den är så lågt hängande vet jag inte, men det är en frukt som man behöver ta tag i. Digitalisera detaljplan och utveckla befintliga e-tjänster. Ja. Samråd och granskning i detaljplaner, det här har man mycket vinna på att kanske göra det mer digitalt då. Och istället för att måste skicka ut och få svar på papper fram och tillbaka och så vidare. Va? Anta en plan. Ja, jag läser in där lite grann att till exempel själva beslutet, att beslutet då delges digitalt till alla som är intresserade helt enkelt. Va? Omvandla paketet till e-tjänster, det tycker jag är jättebra. För ibland kan man tycka att man faktiskt är digital också för att man egentligen bara har tagit en analog blankett och så lagt in den i Word och gjort den till en digital likadan blankett. Utan jag tycker det blir bra att det står e-tjänst. För man ska nog göra om det till en hel e-tjänst. Sammankoppla olika system, programvaror. Ja, det kan vara intressant. Man måste ju tänka på att man har faktiskt kvar den här befintliga miljön. Och Gartner bedömer det att 90-95% av den teknik vi har idag, den kommer att vara kvar om 4-5 år helt enkelt. E-bygglov, jättebra. Det är en lågt hängande frukt man tittar på. Jag vet att Örebro kommunicerar att man skulle börja titta på automatiserade bygglov i större omfattning. Digitala remisser. Ja, inom offentliga aktörer, visst, varför inte? Utan att man måste skicka det på papper så att säga. Ja, det finns mycket. Du är nöjd med de här lågt hängande frukterna? Ja. Det är jag. Jag menar, som jag säger, alltså, jag ska ju inte sitta och uttala om de enskilda kommunernas lågt hängande frukter. Men personal i kommunerna vet oftast vilka lågt hängande frukter de har. Så de vet ju bättre än vad du vet. Ja, definitivt. Verkligen. Ja. Du, nu är Malin Klintborg tillbaka för att berätta om den nationellt standardiserade plattformen för detaljplaner.
Målet med ett ökat, mer effektivt och hållbart bostadsbyggande är nu på väg att realiseras i en nationellt standardiserad digital samhällsbyggnadsprocess där vi fullt ut nyttjar digitaliseringens möjligheter. För att processen ska kunna effektivisera, automatisera och skapa ett effektivt digitalt informationsutbyte mellan aktörer genom hela processen så krävs nationellt standardiserad information åtkomlig för alla när man behöver den. Av de 150 informationsmängder som identifierats som grundläggande och återkommande så är informationen i detaljplaner högst prioriterad. Denna information ska nu standardiseras och tillgängliggöras nationellt till samtliga aktörer. Från den 1 januari 2022 ska Boverkets föreskrift om digitala detaljplaner tillämpas av alla kommuner. Det betyder att alla nya detaljplaner då ska vara digitala. Samtidigt pekas kommunerna ut som informationsansvariga enligt Inspire-direktivet. Det innebär en skyldighet att nationellt publicera sina digitala detaljplaner i enlighet med ett givet ramverk. Det här innebär ett utökat offentligt åtagande för kommunerna. Därför erbjuder Lantmäteriet alla kommuner en kostnadsfri lösning avseende lagring och tillgängliggörande av data genom ett så kallat datavärdskap. Man kan som kommun istället välja att ha lagring och tillgängliggörande i egen regi, men då måste det nationella ramverket uppfyllas. För att skapa en nationell plattform för åtkomst kommer samtliga aktörer i processen kunna sluta ett avtal med Lantmäteriet. De kommer då ges åtkomst till samtliga kommuners och andra producenters data. Frågan om öppna data kommer då att bli en mycket central fråga. I framtagandet av denna nationella lösning tar staten ansvar för att i bred samverkan driva standardiseringen, säkerställa att kända systemleverantörer är framme i tid genom att göra dem delaktiga i arbetet. Säkerställa att lösningar bygger på öppna standarder så att de kan konkurrensutsättas. Tillhandahålla tekniska och administrativa lösningar för nationellt tillgängliggörande för utpekade informationsmängder från kommunerna. Så vad behöver då kommunerna göra för att förbereda sig? För att kunna hantera sina digitala detaljplaner enligt ramverket så behöver kommunerna ge förutsättningar för sina plan- och byggenheter genom att tillsätta medel för uppgradering av programvaror och planera för sin anslutning till datavärdskapet om man väljer den lösningen. Säkerställa att eventuella systemleverantörer för digital detaljplanering är förberedda för omställningen. Prata med sina underleverantörer av detaljplaner om omställningen och de tvingande regler som kommer och att de måste förhålla sig till dessa. Säkerställa att kommunens samtliga förvaltningar förstår vikten och behovet av en samlad informationshantering så att de kan få ut nyttan av digitala detaljplaner och kommande teman. Tydliggöra och säkerställa mandat för alla kommande informationsmängder inom kommunen för kvalitets- och informationssäkerhetsansvaret. Det innebär att kommunerna ska ha funderat på hur kommunen samlat säkerställer hög kvalitet på gemensam information. Och om informationen kan göras till öppna data, eller om det finns krav på att ta ut avgifter för information, eller om det finns upphovsrätter. Och hur man strukturerat uppfyller regler om sekretess och personuppgiftsbehandling. För att uppnå digitala detaljplaner till 2022 så behöver vi samverkan, våga satsa, älska standarder och börja planera tillsammans. Digitalisering är en lagsport. Ja, tack Malin Klintborg. Vad tänkte ni på när ni såg filmen, Anders? Ja, jag tycker framförallt att det är positivt att staten nu kliver fram och stödjer kommunerna med nationell lösning. I och med det så förbinder sig staten också att stå för en helhet för Sverige. Alltså själva plattformen, processen för att ansluta, juridiken, standarder och så vidare. Susanne? Jag tänker på de små kommunerna och kanske kommuner utan egna resurser. Frågan är lite grann hur det blir för dem. De får i och för sig stöd i den nya gemensamma detaljplaneplattformen. Men sen är frågan hur blir det med den övriga digitaliseringen? Och jag kanske inte har någon så här klockrent svar, men återigen, samverka och dela mer mellan varandra. Tack för era reflektioner.
Ja, vi närmar oss slutet av den här livesändningen. Men innan det så ska vi titta på en sista film. Regeringens ambition är att Sverige ska bli bäst i världen på digitaliseringens möjligheter. Nu är det dags att gå in i genomförandefasen. Digitaliseringen anses vara den enskilt största förändringsfaktorn fram till år 2025. Och det är inte slut än på något sätt, utan vi fortsätter med det här. Våra medborgare förväntar sig detta och jag tycker vi ska leda utvecklingen. Nu ska vi förflytta oss. Digitalisering är en lagsport. Vilken film, Susanne! Ja. Pepp! Ja, det är det verkligen. Den här filmen ger mig så mycket energi. Och man verkligen bara känner så här, men nej, nu kör vi. Och det man också måste tänka på att det är en resa sig att både förstå, att lära sig mer om och också ta tillvara på digitaliseringsmöjligheter. Återigen det här, våga börja, våga satsa, starta, sätt igång. Kom igen, liksom. Så. Och då kommer den sista frågan via den här appen i den här sändningen. Och det är, vad känner ni egentligen inför er fortsatta digitala resa? Svara på den frågan. Vad känner du inför er fortsatta digitala resa? Och benämn varje känsla med ett beskrivande ord. Kör! Ja, vad hoppas ni att de kommer att svara? Vad säger du, Anders? Ja, jag tycker tekniken i sig själv är jätteintressant. Men jag hoppas att vi har skapat en vilja att lära sig mer om digitaliseringens möjligheter från ett verksamhetsmässigt perspektiv. Susanne? Ja, jag vill ju verkligen att de ska ta med sig det här med inspiration och ha fått de här insikterna. Och precis som Anders sa, de här möjligheterna, så verkligen se möjligheterna. Och kanske till och med ha fått med sig lite nya kunskaper. Då ska vi se vad de har svarat. Ja, Anders? Ja, spännande. Positivt ord. Utmanande, ja det kan också vara. Inspiration, ödmjukhet, förväntan, pepp, nyfikenhet och så vidare. Jag tycker det är positiva ord faktiskt som man skriver här. Susanne, hittar du någonting som Anders inte har nämnt? Nej, alltså det är lite kul att se ändå. Ordet spännande har kommit med nästan i varenda ordmål. Så att vi verkligen, vi ser det här vi ser fram emot det här, känns det som. Visst, det är utmanande, men det är också inspirerande. Roligt att se. Nu är den här sändningen slut. Anders, hur skulle du vilja summera? Ja, jag skulle vilja summera att säga lite grann som vi har hört då från våra kommunföreträdare i Tanum, Vilhelmina och Gotland och även som Malin Klintborg har nämnt här. Då, att försök skapa en strategi på politisk nivå, se till helheten, ha verksamhetsfokus, arbeta tillsammans med andra, ensam är inte stark. Det gäller alltså inte. Och gärna att en eller flera starka aktörer tar ledningen och precis som sen Märta Syrén på Gotland sa, utred mindre och bara gör. Susanne, vad är dina personliga reflektioner kring digitalisering inom offentlig sektor? Många gånger är det en utmaning att vi är på så olika nivåer. Vissa är verkligen där och vill lära sig mer och ta till sig de här möjligheterna. Medan andra kanske ser som det är lite svårare. Att man behöver tänka lite nya tankar, lite nya arbetssätt, lite nya beteenden. Det är liksom en förändring som sker. Så återigen, det här området med förändringsledning är otroligt viktigt. Så vad händer nu?
Ja, först och främst så hoppas jag som jag sa att ni alla fått med er både inspiration och insikter om just digitaliseringsmöjligheter och lite extra kunskaper. Så att vi också tillsammans kan fortsätta att förbättra samhället lite mer för varje dag. Material från den här sändningen och från det här projektet kommer ni att inom några dagar kunna hitta på vår webb vågavaradigital.se, och där kommer ni också hitta en massa med andra bra tips, verktyg, länkar, filmer och så vidare. Återigen en liten påminnelse om målgruppen för den här sändningen. Målgruppen är politiker och ledande personer på kommuner och länsstyrelser. Lantmäteriet har ju skapat parallellt ett material som riktar sig till tjänstepersoner och handläggare på kommunerna, och det kommer lanseras inom kort, så där får ni hålla separat utkik. Och då är vi klara för idag. Och jag vill tacka alla er som har varit med och hjälpt oss att göra den här sändningen med vår interaktivitet. Och vi vill säga tack för oss och önska er alla en fortsatt fantastisk digital resa. Tack! Tack, hej då! Tack och hej!